20-24 eller 21-25. Hur många promille är? Så har vi A där. Kommer ni ihåg? Ja, jag ska göra först den här. 0,007. Det betyder att ni har 7 tusendelar. Kommer ni ihåg när vi har till exempel 2 hundradelar? Så plockar vi bara den och sätter vi in procenttecken där. Det betyder 2%. Men om ni har tusendelar så här, så plockar ni fortfarande den. Men det blir inte procent mer. Det blir promille istället. Så 7 promille. B. Så har vi 5 tusendelar. Då har vi 5 promille redan direkt. Ska vi ta C. 12 tusendelar. Då har vi 12 promille redan. Med två nollor. D. 0,023. Och det är 23 tusendelar. Då har vi tusendelar redan. Då plockar vi bara 23 promille.